Då var det dags för avsnitt nummer 2 av vårat Just nu på Visbytravet. God morgon Micke, här sitter du. God morgon Lina, ja, här sitter jag i travskolestallet faktiskt. Mer känd som Kalle Andas gamla stall när jag började på travet. Så här är, huserar ju en massa ungdomar i veckorna då. Och Jeanette Elm Wahlstam som nu är ansvarig för den här verksamheten. Så det, här är vi idag. Vad härligt. Ja. Du, det är en ny vecka och vi har ju lovat våra tittare att de ska få ett nytt avsnitt en gång i veckan varje fredag. Precis, så här sitter vi nu. Ja, precis. Nu sitter vi ute i stallet. Vad har vi att dela med oss av för någonting idag då? Börja med att gratulera Team Hoffman till en härlig seger i torsdags på Kalmar. Just det. Miss Universe, nyblivna treåringen där. Såg ut och inte riktigt hinna fram, men på klasshästens vis hann fram och vann med en halv längd. Så det var ju mycket bra gjort. Grattis Henka och kompani, den här kommer ni ha mycket roligt med och en bra reklamhäst för Visbytravet. Verkligen, stort grattis! Mycket stort grattis till er! Vad har vi mer att säga? Ja, nu känns det ju verkligen som att jobbet har kommit igång här. Vi ökar ju successivt på alla håll och kanter känns det som. Både du och jag Lina, vi är inte här så mycket fysiskt tack vare pandemin i och med att vi har kontoret mestadels stängt, men vi jobbar på digitalt och en otrolig massa möten till höger och vänster. Så vi kommer att dra igång ett antal styrgrupper nu under februari och där kommer de som är ansvariga för den här gruppen att kontakta ett antal personer som kommer att vara aktuella för de här grupperna då. Och vi kommer att börja jobba ganska brett. Med allt från den publika sidan till anläggningen till hur vi ska se ut om x antal år till och med. Så att, det känns som ett jätteviktigt arbete och att fler är med i det. Vi ska se vad vi mer har. Vi har satt ett tävlingsschema precis. Just det. I och med att vi har säsong som drar igång 17 april. Vi har satt en budget, jag och Niklas som är ordförande. Och vi kommer att presentera den för styrelsen i nästa vecka. Anslagen är klara från centralt håll och vi kommer att ha 19 tävlingsdagar i år. Och prispengar i linje med förra året skulle jag säga. Så att det ser bra ut. Det lilla jag kan säga i dagsläget. Det låter ju strålande. Jo. Vad har vi mer hittat på gjort då och planerat framför? Vi håller på att göra en översyn över hela anläggningen. Den behöver fräschas upp både här och där. Dels för att inte haft någon publik under föregående säsong. Men också stallbacken behöver fräschas upp och egentligen alla möjliga faciliteter. De publika ytorna? Och... publika ytorna, stallbacke, publikentré, allt möjligt. Så i det arbetet så håller vi också på att rekrytera en vaktmästare nu som kommer finnas på anläggningen och jobba ihop med anläggningsgruppen. Jo, jag skulle vilja slå ett slag också för ett härligt initiativ som går av stapeln idag. Det är ju fredag och vi spelar in det här. Det är inte alltid det live, det kommer det säkert vara någon också, men det kommer att rullas ut vid ett tiden. Och då har vi haft ett, Hoffman har ett hit där han samlar ihop ett antal aktiva. Så kör de folk tillsammans på fredagar klockan 10. Just det, det är superskoj. Ja, vi kommer att filma lite från det idag så vi kommer att lägga ut på Facebook också. Men jag tror att de blir en 10-12 stycken idag och det finns plats för fler att vara med där. Så att, har ni behov av att hit ihop med andra och ingen att köra folk med så pass på, använd fredagar klockan 10. Och det är ingen anmälan på det utan det är bara dyk upp, eller hur? Det är bara dyk upp. Ja. Alla är välkomna. Superbra initiativ tycker jag. Kul. När vi ändå pratar om att köra hit så måste vi ju igång med provloppen också. Nu var det lite dåligt anmält till imorgon och barnen känns också lite osäkra. Plutten säger att vädret är ju det är både milt och frysgrader så det gör det lite svårt. Men från och med nästa lördag så ser vi gärna att ni anmäler er till provlopp så vi kommer igång med det också. Vi har ju ett antal som ska ta licens och... precis. Och så, fler som säkert behöver trimma in sig i både hästar och kuskar. Så torsdagar klockan 15, senast är sista anmälan. Då är deadline. Då kör vi som vi alltid har gjort, lördagar klockan 11. Toppen! Vad har vi mer? Jo, vi har också bjudit ut ett företag att titta över vårt formspråk, låter luddigt. Men hela vår logga och hur vi ser ut utåt. Nu när vi gör en omstart på mycket annat så tänker vi att vi tittar över det också. De kommer komma till oss idag och så kommer vi gå över anläggningen och se så att de får en känsla för hur har man det som besökare på travet och vad finns det för faciliteter och sådär. Det hoppas vi att vi ska kunna rulla ut inom en månad i alla fall. Ett förslag till ny logga och lite sånt manér jobbar vi också med. Vad har jag mer skrivit upp då? Styrgrupp har vi pratat om och vi har pratat om funktionärsmöte. Det är också en sån bit som vi kommer att rulla ut under februari.
Jag vet inte om vi kommer rekrytera nya funktionärer, men de vi har behöver också förkovra sig säkert utbildningsmässigt. Och nu finns det en massa bra material från ST som vi ska ta del av såklart. Och sen tänkte jag bjuda på en superskräll till att avsluta med till imorgon på V75. Herregud vad spännande. Ja. Västerbo Grosbois, 0% där i guld. Jag tror de ska väl inte hoppa från start, så att den tar ledningen. Och sen, om man inte behåller ledningen, så tror jag vinner till 0%. Och sen bästa spiken tror jag är Ulf Olsson i sjätte. Grevin Siso heter han, jag tror han har blickat 3. Kan han blickat 6 också? Nej, blickat 3 tror jag. Men Ulf i sjätte i alla fall, tror jag är bästa spiken. Så får ni in lite bra pengar i januari också. Det är ju inte fel. Ja, det är bra. Då får vi gå in och spela på det. Ska vi göra det. Kul. Du, har du något mer du vill tillägga? Nej, vi ska hålla oss lite kort och koncist och lite kärnfullt. Det får inte bli några långa romaner här, så att jag tror att jag är klar där. Om inte du hade något annat, Lina? Jo, faktiskt. Vi tänker ju lite framåt att vi kanske ska köra lite live med att ni som tittare ska få ställa era frågor, ja, bra, direkt till oss. Bra. Så att vi interagerar med er på ett helt annat sätt helt precis, enkelt. Och få in er i vårat. Ja. Och tänker vi starta med det redan nästa fredag, är vi så pass på banan så att vi kör live då? Ja. Ja, då gör vi det nästa fredag. Då kör vi live nästa fredag och sen kommer vi väl ha ett lite mer, ett program som är lite mer levande kanske. Vi kommer precis, inte sitta och rapa upp så här varje gång, utan jag ville bara tala om att vi har massa grejer på gång, så att känner er trygga med det. Kanon! Bra. Du, stort tack för idag. Nu är det dags att bege sig ut och se Hoffmans hit här. Och sen så får vi kavla upp armarna och fortsätta jobba. Yes! Trevlig helg allihop! Hejdå! Hejdå!